små fönsterna ut för brisen. Någonstans där himlen möter ett hav seglar en man som jag skint. Som tung och bärnstinn lyser hans skint, som sol och saltskum och vind. På en gammal tråkig hamrum, där det stank av yl och svett, kom han in en kväll och dansade med mig och helmetet. Han såg bättre utan ändra i sin gamla slitna skjuta, och han väckte åtron i mig som så länge varit borta. Han tog min hand och tryckte min arm, och jag förstod utan ljud. Vi smög oss bort från krogräck och larm, ut i en hamnstad som sov. Till ett gammalt hus vid kajen, i den tysta nattens luft, gick jag stilla vid hans sida utan tankar och förnuft. Och vi sjönk i nattens mörker, hörde bara blodets sång, och en sakta dyning ned från kajens jämna böliga gång. Någonstans där himlen möter ett hav seglar en man som jag skymt. I tyste famntag tog han och gav en eld som mig i väckt bränt. Och han gick ombord på skeppet, och han reste utan bud. Han som aldrig varit rädd för varken satan eller Gud. På ett skepp vars namn jag känner seglar mannen utan namn bort mot fyran horisonter till en ny en annan hamn. Himlen är svart, havet är grått, mitt fönster är stängt för brisen. When I went to see you the other night, I was quite struck by the very strong support that you have from the gay community. Why do you think that was so? I wasn't clear. Well, neither do I. But if I was to actually think about it, now that you have put me into this side of my brain, I would think that we are all rejected people. We know what it is to be refused. We know what it is to be oppressed, depressed, and then accused. And I am very much cognizant of that feeling. Nothing in the world is more painful than rejection. I'm a rejected, oppressed person. And so I understand them as best I can, even though I'm a heterosexual. Your sexuality doesn't threaten them. No, neither does their sexuality threaten me.